är mycket längre ner. Mycket högre upp. Din kusin ser det, va? Det är stor skillnad. Jag visste inte faktiskt. Du visste inte att du var sned? Kan det bero på att man får ont i benen? Ja, det kan det absolut vara. Den här snedheten kan komma från höften. Det kan det vara. Här är du ganska svullen. På vänster sida. Okay. Jag ska visa dig. 2 fingrar. Ont. Här mer. Ja, lite. Kolla här, hela handen. Eller här. Vilken sida mer? Den här. Den här gör mer ont. Ja. Okej. Intressant. Sitta. Och så kollar du så att det syns av. Och den handen. Tryck så hårt du kan. Tryck. Så. Ingen kraft. En gång till. Är du höger eller vänster? Okej. Prova här. Lyft upp så mycket du kan. Upp. Lite till. Kolla. Du är snabb, man. Jag är inte stark. Det är du som inte får fram kraften. Då har jag det starkaste lillfingret i världen. Nej, det är ingen kraft. Du får inte fram total styrka. Nacken. Ja, nej, det är jobbigt. Ja, det med nacken. Du hade väldigt mycket problem med, sa du. Så hela det här partiet, eller hur? Ja, på båda 2 sidor. Ja. Du ser, det är bara ett finger jag rör med och allt det här gör ont. Du känner du någonting, eller? Ja, absolut. Vi har ju 7 stycken kotor i vår nacke. 7 stycken. Och 5 av dem känns inte som att de riktigt är på plats. 5 stycken. Det är mycket. Okej? Om du ligger på den och ner. Där. Jättefint. Ska vi kolla här. Ser du skillnaden? Kan du känna skillnaden i ben? Nej. Du ser här. Du ska få se sen på klippet. Okay. Så det är höger ben. Längre eller? Nej, kortare. Den har åkt upp. Höger ben. Okay. Gör det ont? Lite. Okay. Mindre här eller mer? Mindre ont här? Nej, jag känner ingenting där. Här känner du? Ja, inte. Så detta kan vi rätta till genom nacken. Aha, okej. Okay. Så jag behöver 1 sekund här. Jättebra. Ska vi kolla vändningen? Ja. Du ser. Din kusin är ganska... Det var riktigt nu. Ja, det är helt jämnt. Perfekt. Ska jag se klippet sen? Ja. Och det kan vara Vi ska lägga upp det så du kommer kunna se hela klippet. Inshallah. Ja. Bra. Släpp av lite. Där. Bra. Jättefint. Och lite här. Bra. Snyggt. Du är jätteavslappnad. Och det är bra. Det är jättebra för mig. Jag vet det, så att du... Du underlättar mycket. Ja. Tar vi denna handen, sätter vi den under magen här. Du underlättar mycket. Ja. Tar vi denna handen, sätter vi den under magen här. Där vill jag också visa dig. Om jag bara tar ett finger och känner med ett finger här. Där ja. Det känns lite, va? Ganska mycket. Och det är bara ett finger jag rör med. Som du bara släpper av. Där har vi det. Skönt. Ja. Ska vi känna med hela handen? Gör lika ont där? Det här är ingenting. Det känns inte alls längre. Det känns ingenting, subhanallah. Perfekt. Det är för den är på plats nu. Ja. Tar vi denna handen. Under magen. Känner vi igen här. Ja, det gör ont. Samma sak. Du ser det bara ett finger. Ingenting. Hur? Det är helt sjukt. För det är på plats nu. Ja. Det är faktiskt... Du vet, när man ser det, det ser häftigt ut. Men när man ligger här och känner av den skillnaden själv, det är en helt annan grej. Det är helt annat. Annars in.
och ut. Hela vägen. Bra. Perfekt. Jättefint. Där. Om du lägger dig på sidan, ansiktet hit. Så här. Ja. Ska vi se. Där. Jättebra. Ihop med fingrarna så. Ska vi tröja på denna och sträck på den. Den ska vara så. Bra. Ska vi fixa höften? Okej. Så. Och där. Andas in. Ut. Det var skönt. Det var riktigt skönt. Andra sidan. Jag såg den här hjälp av den där. Sträcker vi på den. Böj här. Så ja. Bra. Andas in. Och ut. Herregud. Så. Jätteskönt. Och vänd dig på rygg. Så ja. Där. Du ska ligga i. Sådär. På ryggen. På ryggen. Så På ryggen. Så ja. Bra. Men det var ändå en bit att köra hit, va? Var det mycket trafik? Ja. Det var det. Så, jag ska bara ta den här. Ska visa er något häftigt. Om du ställer dig där vid mig, jag ska visa er en grej. Så, den här biten, det känns Ja. Lite så. Ja. ett finger. Okej. Böjer vi här. Där har vi det. Det var här jag trackade, va? Bättre? Ingenting. Det gör inte ont längre. Snyggt. Böjer. Bra. Perfekt. Ska vi se här har vi också lite grann. Den där känns bra. Här. Okej. Det här kan Ja. bra. Och en till. Ska vi känna igen? Det var här, va? Mm. Bättre? Ingenting. Här har vi också lite på den sidan. Lite grann. Så. Perfekt. Hur länge ska du vara på semester? 2 månader. 2 månader. Brukar du åka dit så länge? Mm. Så kul. Det lär mig kultur och så. Ja, det är fin kultur, eller hur? Ja. Det är lite nära vårt land. Så det Ja. är Jag vet. moské och så allt. Det är mycket, min fru är ju från Libanon. Mm. Så jag märker också att vi har väldigt mycket likheter. Ja. Och ska också med till Kosovo nu för första gången. Ja, ska ni åka också? Ja, Vad roligt. faktiskt. Det kommer bli kul. Jag har varit på semester på väldigt länge. Ja, det måste jag nu. Ja. Tryck ihop benen. Lite till. Där har vi det. Du hörde det? Ja, jag hörde det. Du har pubisbenet. Bra. Med händerna. Den och den. Ska vi sitta? Gör så med händerna. Bakom nacken. Så. Tack. Och vi gör så. Och bara ligg. Bara ligg. Bra. Ja, vad skönt här. Ja. Den kan du släppa. Och den kan du ha kvar bakom nacken. Så. Andas in. Och ut. Bra. Och den här sidan. Och ner. Andas in. Ut. Perfekt. Jättebra. Kvar så. Mm. Det här nyckelbenet sticker ut lite. Det högra. Så vi ska bara få det.
Jättefint. Ska vi sitta upp igen. Händerna bakom nacken. Och så ska du få ligga bak. Så ja. Och öppna. Så ja. Jättefint. Nu kommer de här knacka hela tiden. Ja. Tänkte sluta. Nej. Vi hade, men nu är vi färdiga med ryggen. Vi tar den på träd för olika sätt. Här har vi också lite. Du känner detta va? Mm. Du ser det bara ett finger här. Jag behöver röra mig. Okej, så slappna av. Perfekt. Jättebra. Det är lika ont där. Lite inuti, alltså inte. Ja, och det lilla, det är helt okej för att jag trycker ganska hårt så det Ja. känns ju lite. Andas in från näsan och ut från näsan. Bra. Nu ska du få sitta upp, men det är viktigt, aldrig gå upp så här, för då kan du skada ryggen. Ligg på sidan istället, så vänd hela kroppen så på sidan. Lite till. Bra. När du ligger i det här läget så sänker du benen, tar ner benen. Ner hit från britset, ner. Och tryck upp med armarna. Så alltid så här när du ska resa upp. Okej? Du kan komma och filma. Ska vi kolla lite här. Här har vi lite av. Okej. Bra. Där. Bättre? Ingenting. Perfekt, ja. Känn. Det går Helt riktigt. okej. Nu kan du ta klockan. Så jag kan- Vi ser inte den och för den här är ingenting. Ja. Det är jättekul. Bara så att man är helt jättefint. Bra. Där har vi lite va? Ja, Du kan komma ännu närmare filma filmen. just när. Kolla. Det var här jag tryckte innan. Ja, Bättre? ingenting. Fan vad alltså. Hur läste du detta? Alltså hur kunde du? Ja, det är allt från utbildning Ja. till erfarenhet. Ju mer man gör, desto mer lär man sig. Hur länge har du hållit på detta? Ja, men 4 år kanske, något sånt. Det är den att under den här perioden så har jag haft väldigt Du ser du har många olika fall. Det. Ja, vi har haft en del att göra. Så det är allt från patienter som kommer in i rullstol, går runt på egna ben, till mindre huvudvärk. Det är allt möjligt liksom, så man har lärt sig jobba med allt. Okej. Bra. Jättefint. Snyggt. Bra. Här också. Bra. Härligt. Är det lika ont där som innan? Det gör ingenting. Okej. Släppa av armarna så. Och bara vi lite till. Och lite till. Bra. Och här. Perfekt. Han blir nervös. Den pressar så hårt du kan. Ja, så. Kommer du ihåg lillfingret? Ja. Nu, det här ska du få med. Pressa. Upp. Upp. Snyggt. Det ja. Ställ dig upp. Nu har jag inte lika stark lillfinger längre. Vänd dig om, ryggen mot mig. Ska du få ställa dig där fram så som innan. Ska vi se igen. Bra. Mycket bättre. Här där du var svullen. Du är inte svullen här längre. Kommer du ihåg jag tog 2 fingrar, det gjorde ont? Ja. Hela handen.
Jag blir konta. Nej. Jag har ingenting. Och jag blir konta. Nej. Och jag blir konta. Nej. Jag är inte så full den här längre. Vi är färdiga, hur känns det? Det är bra. Det känns bra? Mycket. Ja, tack själv. Tack. Tack för att jag fick ta hand om dig. Nej.